Vad ska du ta vägen? Ja, men det vet du väl, pappa. Du ska inte gå någonstans, Petra. Ammes. Pappa och jag, vi har pratat om det här och vi tycker att det är dags att du slutar med det här Melodifestivalstramset. Tramset? Ammen, pappa. Ja, men det är viktigare att du fokuserar på dina juridikstudier. Ja, men jag studerar ju inte juridik. Nej, det är ju inte mamma heller. Men hon har inte gått med i något kringresande gyckelsällskap för det. Dessutom saknar du ju helt talang för det där. Ja, jag håller faktiskt med pappa om det. Och de här människorna du umgås med nu för tiden, de åker omkring i husvagn. Varför? Man åker förresten inte i husvagn. Man åker i husbil, mamma. Husvagn är ju ett släp. Dessutom flyger vi. Men sluta tjata om husvagnar nu. Nu går du upp på ditt rum och så kommer jag om 2 timmar och förhör dig på internationell avtalsrätt. Och du, jag tar med en äggtoddy till dig också. Det blir bäst. Men va? Nej, de har rätt. Jag håller på så här. Jag måste börja ta ansvar. Jag kan inte bara turnera runt med den roliga timmen-grejen. Herregud. Livet handlar om annat än att flamsa och ha skoj och... Och var det jätteroligt. Din blick. Försök att le, du är så chic. Du är kvalitet, de tror du saknar talang. Men det är bara de som tror det. Det som krävs är det du alltid haft. Och det du har är en inre kraft. Det bor en sol i ditt bröst. Släpp ut den lilla arga Petra som ligga föds till det här. Rakt in i ljuset och där blir man en skinande svan högt över stan. Det finns något inom dig som bultar och bränner. Släpp ut det i världen, vi är dina vänner. Jag tror jag kan, jag tror att jag faktiskt född till det här. Hörni,